Hej! Hej! Hur mår du, min vän? Jag mår jättebra. Ja, du ser så här, lite pillemarisk ut. Jaså? Ja, det är lite busig sådär kul. Det är sant. Och du har järn i ansiktet som många andra just nu ungdomar har. Då känns det ju bra. Mm. Vad hade du tänkt att sjunga för oss idag? Jag tänkte sjunga Hurt med Christina Aguilera. Bra där. Då har vi hörden. Kör hårt, Antonia. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, I would hold you in my arms, I would take the pain away. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Whoa, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I've hurt myself by hurting you. Är du nervös? Ja. Mm. Jag tror inte du behöver vara så nervös. För det här var det bästa hittills vad vi har hört idag. Mm. Klockrent. Jag kände bottenlös glädje från första ton du sjöng. Men att du ska ha en guldbiljett är liksom i snack. Välkommen till Stockholm.